Pernilla Wahlgrens burdusa plan för Loreen stoppade i sista sekund, förbjöds att ställa privata frågan. I somras intog Pernilla Wahlgren över rollen som allsångsledare på Skansen. Under premiäravsnittet hade hon tänkt ställa en minst sagt privat fråga till en av artisterna, men stoppades av vännerna. Pernilla Wahlgren är just nu aktuell med säsong 14 av reality-showen, Wahlgrens värld. Programmet började sändas 2016 och sedan dess har man fått följa familjens upptåg och sett flera av barnen växa upp och flytta ut. Genom åren har tittarna också fått följa Pernilla resa från singel till sambo och förlovad med Christian Bauer. Men inte nog med det. Under sommaren fick vi också se Pernilla Wahlgren ta över rollen som allsångsledare. Efter Sanna Nilsens 7 år på Soliden-scenen tog Pernilla över stafettpinnen, det gjorde hon med bravur. Pernilla Wahlgren inledde sommaren starkt med shownummer, riktigt folkkära gästartister, skratt, glädje och sol på Djurgården. I premiären fick vi se både Lale, Loreen, Mando Diao, Lasse Stefans och Louisiana Avenue. Under den senaste säsongen av Wahlgrens värld har man följt med bakom kulisserna och Pernillas förberedelser inför uppdraget. Pernillas privata fråga till Loreen. I det senaste avsnittet berättar Pernilla Wahlgren att det finns en stjärna som hon är lite extra nyfiken på. Nämligen schlagerdrottningen Loreen. Jag måste ju fråga Loreen hur hon kan torka sig på toaletten med sina naglar. Det måste jag få fråga, säger Pernilla till fästmannen Christian och vännen Jessica. Men Jessica blir chockad och säger att Pernilla inte kan ställa en sådan fråga. Det tycker jag är en superrimlig fråga, säger Pernilla. Nej, men ska du fråga det? Menar du allvar? Nej, du driver, säger Jessica. Pernilla förstår inte hur Loreen gör med naglarna, varken när hon ska gå på toaletten eller när hon har mens. Hon är ung, hon kanske har mens. Hur stoppar man in en tampong med dem där? Men till slut verkar det som att Pernilla känner att frågan är lite över gränsen. Det är ändå allsång på Skansen, man vill ändå ställa hedersamma frågor, säger hon i Wahlgrens värld.